håll i mitt hjärta. Låt mig besjunga dig nu. Åldrar i ungdomlig grönska, öarnas stad. Bor du här på Östermalm? Nej. Trivs du bra på Östermalm? Mycket. Mycket bra. Ja. Vad tycker du gör Östermalm unikt? Ja, bland annat Salahallen mitt emot här. Mm. Tycker jag, till exempel. Och torget som har blivit väldigt aktivt. Och vilket har inneburit att Storgatan också har blivit aktivare under senare år. Tack så mycket. Tack så mycket. Bor du här i Vasastan? Ja, det gör jag. Trivs du här eller trivs du bättre någon annanstans? Nej, jag trivs bra här, ja. Något speciellt ställe som du gillar? Nej, det gör jag inte. Jag har bott här 15 år nu och vi har landet på Ekerö. Jag tycker det är bra. Vad gör Vasastan unikt? Ja, vad svårt att säga. Vad är unikt? Det är det. Det är mysigt här på något sätt. Jag tycker det är trevligt. Restauranger och fint folkliv. Och trevligt, tycker jag. Mm. Tack så mycket. Ja, tycker ni är fint här? Det är tokigt. Ja. Ja, men jo, det är fint. Ja, ganska fint. Nej, det är jättefint. Nej, det är ganska fint. Jo, men det är fint. Jo, det är ganska fint. Nej, det är ganska fint faktiskt. Jo, nej, men det är fint. Okej då. Jo, men det tycker jag. Ja, det är ganska fint. Jag håller med. Ja. Vad tycker du om Gamla stan? Ja, jag tycker det är mysigt här. Har du något favoritcafé? Ja, men det ligger inte i Gamla stan. Brukar du vara här ofta? Ja, jag bor inte här så att... Jag brukar hålla till här i Slussen i Gamla stan. Just nu sitter jag och skriver ett miljöreportage. Jag pluggar journalistik så det är det jag håller på med just nu.